Det Tossan Omo håller på med när han sticker ner i backen på en gång. Koho tar där alltså ännu en seger. Ja, kan det vara så att den mongoliska invasionen ska fortsätta, mon tro? Har aldrig stopp. Sen har ju Europa kommit också genom Kukai. Vi har en ryss lite längre ner som inte är så långt borta och en gigantisk bulgar som också kan vara på väg upp i toppen. Ja, det ser ganska spännande ut framtiden i Sumonen som blir allt mer internationell. Tidigare var det bara amerikanerna som utmanade. Nu har sen ett antal år tillbaka mongolerna tagit rejäl plats i jakten på titlar. Även Kyokushan här inte har varit riktigt nära, knappast lär komma nära. Hans motståndare Futeno är en framtidsman. Stort framtidshopp är han. Han har gjort en sån snabb karriär att håret inte har hängt med. Man kan inte nyttja den klassiska sumofrisyren ännu. Håret är för kort. Futeno 154 kilo. Kämpar stenhårt in på Kyokushan. Kyokushan som kan överraska, men här har ju Futeno ett jättegrepp. Drar åt sig mongolen. Orkar inte riktigt. Kyokushan kan backa ur greppet. Det gör riktigt bra Kyokushan. Och sen försöker han se på lite underhållande sumo här. Sen försöker kroka benet på Futeno. Ja. Kyokushan är väldigt rutinerad. Han har gått många toppmatcher nu. Upp i toppen sedan 96. Åh, han försöker styra Futeno åt sidan. Lyckas nästan. Nej, vilken match vi får. Och det blir Kyokushan som tar hem det där. Härligt! Veteranen som den här turneringen har visat prov på mer klassisk sumo än på många en god dag. Han fortsätter med sin klassiska sumo. Och med en riktig uppvisning i bältesbalanskontroll så får han 23-årig Futeno att gå i backen så det sjunger om det till slut. Ja, härligt! Mer sånt vill vi se Kyokushan som har så mycket sumo i kroppen. Hans sjätte seger, Futeno står kvar på 7. Det är bra naturligtvis Futeno som ju bara gör sin andra elitturnering. Det lär bli många fler för Futeno. Lille Lette, 130 kilos Amishki i blått. Lite mer stabil Bojuta, 34 kilo mer. Amishki kan vara lurig i sitt blåa bälte taktiskt. Kan haft det lite trögt när turneringen, Bojuta har haft det riktigt trögt. Lite låst. Bojuta vill inte släppa in Amishki och hänger. Ah, lite klumpigt. Han bara hänga på armarna för att inte Amishki ska nå hans bälte. Han ser också väldigt sliten ut. Lång kamp och inte tränad för det kanske Bujan. Men man, när man till och med Musashigawa-stallet och alla kämpar där av stort format så borde man orka mycket som helst tycker man. Bujan har kanske fuskat lite grann med konditionsträningen. Tamonoshima, Kinkiyama. Kinkiyama som är med i delad ledning efter 9 matchdagar. Kinkiyama rankad med Igashira 13. Han har ju imponerat. Här jobbar han bra. Rycker upp Tamonoshimas bälte. Tamonoshima är svår. Men ja, han är inte bara svår. Han är bäst i det här fallet. Tar sin 8:e seger. Kinkiyama kvar på 8. 8 seger betyder också att båda de här herrarna har gått plus. Med 5 matcher kvar så får de garanterat ett positivt slutresultat. Eftersom de redan har nått 8 seger. Nu är nästa mål då att nå tvåsiffrigt. Varför inte? Tamonoshima har en ganska tuff avslutning tror jag. Så att det blir lite svårt för Tamonoshima tror jag. Takikaze då till höger. 6 segrar. Inte långt från att ha säkrat plusnivån. 8 segrar. Toketsumi inledde strålande. 5 raka segrar har bytts till 4 raka förluster. Men de har svårt motstånd. Här är det bältesumo som
ju är Tokitsumis starka sida. Men de har inte fått tag i hela bältet på Takikaze, utan bara fått tag på yttre delen, så han lyfter upp den. Så sätter han tillräckligt mycket press på den korte Takikaze. Ja, Tokitsumi kan minsann bältesumo. Nu har motståndet lättats betänkligt. Han har ju mött Kai, Kaio, Asashori och Chiyotai Kai de senaste matcherna alltså. Kaio, Asashori och Chiyotai Kai, de tre främsta kombatanterna får man kalla det för ändå. Generellt sett. Men dagsform kan variera. De var chanslös mot. Det visar han att när motståndet blir mänskligt, då är han bra, Tokitsumi. Här publikfavorit, Takamisai Akari mot den lilla lyftkranen, Kutrui. Vi får se om det är Kutrui som ska lyfta lite. Vad länge sedan vi såg att lyfta nu. Få kan ju lyfta motståndare som han kan. Här har han tagit bältet och krokar istället. Ja, det går ju bra det också. Det nöjer vi oss med. Sotogake. Hockar tag i Takamisakaris ben och drar till, eller trycker till snarare. Då åker Takamisakari i backen, för han kan ju inte flytta bak benet. Enkel princip, eller hur? Om man trycker på någon så kan de ju backa. Om man ser till att de inte kan backa, det tar stopp. Ja, då ramlar de ju. Ganska enkelt, eller hur? Dags för Asashorius stallkamrat, Toki. Malin med polisongerna. Han möter den före detta Ozekin Dejima. Som överraskande vann mot Chiyotai Kai. Genom lite bältesumo. Jag är inte bortskämd med när det gäller Dejima till höger. Båda haft en ganska dålig turnering. Och det är Toki som fortsätter på den dåliga vägen. Dejima tar en fjärde vinst. Iwakiyama, Kakizoe har glimtat till, får man säga. Han har 5 förluster, men han har också 4 segrar. Och bland de 4 vinstmatcherna så har han Kai och Chiyotai Kai. Har haft dem som motståndare och sekemännen, Chiyotai Kai och Kaio. Där är det väl så att han åker i backen innan Iwakiyama kliver ut. Kakizoe, Musashigawas senaste stjärnskott. Men det är miss reservation där för skott. Han är väl bra, men kanske inget sådana jättestjärnskott. Kakizoe, 4 segrar han fortfarande efter 10 matcher. 2 av vinsterna alltså mot Osekimen. Han nämnde en mental fråga det handlar om. Mentalt är Kokai stark. Han öser på. Motståndare Hoko Turiki som har haft strålande den här turneringen. Och fortsätter strålande. Kokai kommer helt snett i starten. Hoko Turiki kan trycka till nerifrån en aning. Får Kokai helt ur balans. Och Hoko Turiki kan ganska lätt avsluta det hela. Hoko Turiki kommer att vara i delad ledning åtminstone. Efter 10 av de 15 dagarna. Det är härligt. Nya utmanare är vad som krävs. Behövs. Vi vill se. Kokai, 7 segrar, 3 förluster. Bra också. Han är fortfarande färsk i toppen, Kokai. Alltså, Kirjo Rött är färsk. Gjorde succé senast när han hade 13 vinster. Han bara blev delad 2 i turneringen. Åh, Miyabiyama har varit svag den här turneringen. Det är en slags bottenmöte. Båda bara 1 seger hittills. Det blir Asekirjo som Uchigaken. Det är mycket benkrok här. Kan avgöra det där stiligt. Store starke Miyabiyama kommer helt snett in i den här turneringen. Eller fortsätter att komma snett in i turneringen. Han får ingen ordning alls på sin sumo. Asekirjo är ju vaken där när det blir närkamp. Genom att hocka tag i benet så prövar han på ännu en gång det här som jag pratade om förut. Att trycka någon bakåt och sen sätta stopp för benen så vi kan flytta benen. Då ramlar de. Ja, exempel på det hade vi där. Kyokotenno, Tokchinonada. Kyokotenno. Näst äldste mongol i toppen. Han har haft det tungt. Tokchinonada också. Och det blir Kyokotenno som bättrar sina siffror något. Han kan ju fortfarande faktiskt nå plusstatistik till slut, men han har mycket tufft kvar.
Han ska möta kanonerna innan det här är över. Så Kyoko Tenno lär hamna på minusresultat. Han lär också då alltså bli degraderad i någon. Veteranen då, här 36-åring Kotonovaka mot en annan veteran, Musuyama. Några år yngre är ju Musuyama. De väger exakt lika mycket, 175 kilo. De skiljer lite i längd. Skiljer lite i kvalitet också för tillfället. Kotonovaka blir ett ganska lätt byte. Musuyama, han kommer fel Kotonovaka. Det är inte första under den här turneringen. Han kliver lite snett ser ut som. Och de här 191 centimeterna vinglar till lite. Då blir han inte speciellt svår för motståndarna. De kan trycka till honom. Vingelvaka får vi kanske kalla honom för då. Chimotori Kayo. Kayo och Zekimannen som fortfarande är med i racet mot Chase-pokalen. Seger här naturligtvis ett måste. Och inte bara ett måste, det blir verklighet. Han är så stabil Kayo. Han är så säker. Den där slarvförlusten mot Kakizoe som spökar lite. Hokotoriki var ju i strålande form så det kanske inte ska säga så mycket om. Kayo såg väldigt, sig väldigt blek ut i den matchen också. Men sen har han sett väldigt stabil ut. Kayo. Som fortfarande är med i... bland dem som kan ta titeln. Han är på jakt efter sin femte Kayo. Bra det. Fyra stycken har han i bagaget. Toyota Kai har tre. Kommer inte att ta en fjärde nu. Han ligger nog lite för långt efter. Vakano Sato kan bli en svår motståndare. Nu är han på bältet, Toyota Kai. Här är Vakano Sato i blått. Starkare än Oseki vill jag hävda. Fast han når inte bältet, Vakano Sato. Toyota Kai står ganska bra. Kan Toyota Kai trycka till eller rycka ner Vakano Sato? Toyota Kai med ryggen mot kameran. I svart bälte. Resultatmässigt främst av de två. Titelmässigt också. Ja visst, han får Vakano Sato att agera och kan nästan kontra Chiyotai Kai. Blockerar upp det där bra, men det är Vakano Sato som har fördel av det här typen av sumo, det är ingen tvekan om det. Chiyotai Kai känner sig nog pressad, så här långa matcher går han i princip aldrig Chiyotai Kai. För han har kondition, nu försöker han svepa här också. Sjövild ser han ut då. Okontrollerad, för han är inte kraften börjar rinna ur Chiyotai Kais. Han har så starka, vältrimmade kropp. Vakano Sato är urstark och uthållig och vill in på bältet. Men Chiyotai Kai lyckas hålla distansen och gör det bra. Ja visst gör han det. Det där var en uppvisning. Det där visar att Chiyotai Kai minsann kan mer än tryck och stötsumo. Vakano Sato är oerhört skicklig på bältesumo. Men Chiyotai Kai drar till i Vakano Sato och får någon börja rotera. Och sen är han ju fortfarande väldigt snabb i fötterna trots att det blev en lång match. Jag undrar om inte det här tog en hel del. Chiyotai Kai är inte alls van vid den typen av långa matcher. Ja, imponerande. Vakano Sato en tredje förlust, precis som Chiyotai Kai. Därmed hamnar de ju då lite efter jakten på pokalen. Kan Koto Mitsuki störa Asashoryu? Tveksamt det. De senaste åtta gångerna de har mötts har Asashoryu tagit hem segern. Han håller distans, Asashoryu. Mitsuki jobbar, men utan något särskilt mål känns det som. Och Asashoryu ökar på tempot. Kotomitsuki är bra på bältet. Han får bra tag. Asashoryu får nog se upp här. Asashoryu med ryggen mot Karvan. Men nej då, han sätter sån fart, Asashoryu. Vilken fart. Ja, Kotomitsuki lyckas hålla sig kvar i ringen, men det är ingen snack om vem som forcerar. Ja, nu försöker Kotomitsuki. Och det är klart, kan han få upp Asashoryu från ringgolvet så inte Asashoryu kan utnyttja sin suveräna balans. Då har han chansen. Men nu kommer uppvisningen. Han är otrolig. Asashoryu. Vilken uppvisning. Långa matcher, inga problem för den här kraftmannen. Och sen går han in och helt sonika lyfter 153 kilo Kotomitsuki. Han är så stark och har sån känsla.
vet exakt åt vilket håll han ska gå, hur han ska få motståndaren ur balans, hur han ska komma under tyngdpunkten och få de här lyften. För det är inte bara råstyrka naturligtvis som gör att man lyfter 153 kilo Kotomitsuki. Det är väldigt mycket teknik där och timing när han kommer under tillräckligt mycket. Asashori fortfarande tillsammans med bland annat Hokotoriki i ledning av Natsu Basho. Men vi är strax tillbaka den 11:e av de 15 dagarna. Det verkligen har någon betydelse. Handgjord. Naturmaterial. Säsongen startar nu. Spektakulärt. Den bästa fotbollssimulatorn någonsin. Pro Evolution Soccer 3. Mer realism, mer känsla, mer fotboll. Från evolution till perfektion. Pro Evolution Soccer 3 från Konami. Eurosport.com. Football fever hits Portugal, and the Eurosport website has everything you need. Every match is live, plus the results and latest news. The whole picture from Euro 2004, including video interviews with the star players. Euro 2004 with Eurosport.com. Tillbaka i Tokyo, Kokugikan, nationalarenan som tar runt 11 000 åskådare. Som nu vi ser dojuri av Asashori Yokozuna. Stampningar. Man stampar de onda andarna ut ur ringen. Med handklappningar. Och kallar gudarnas lite assistans och välvilja. Och sen naturligtvis en viktig del av den här ceremonin är ju att visa att de är beväpnade. Det går ju även för den här inför match. Det är ju så. Inga som helst vapen, men det är man mot man. Förutsättningarna är identiska. Inte ett uns av materialsport. Bälten är identiska. Det är ganska få sporter. Men förutsättningarna är så totalt jämlika. Bortsett från den egna kroppen och kroppens kapacitet. Det inkluderar självklart huvudet. Det är en väldigt viktig del.
Niletria Sanovaka har på ålderns höst, heter det väl, tappat en hel del av ätterheten. Han sprudlade av kraft tidigare när han gick in i ringen. Men 34 år gammal så börjar det se lite trött ut, men han försöker i alla fall. Det är lite småätter i rörelserna. Han hoppar mellan Eurodivision 1, Eurodivisionen och eliten. Ett par tre turneringar i toppen, så betyder det ett par turneringar i Eurodivisionen. Han är med 52 elitturneringar ändå, Sanovaka. Nu är det debut för 10 år sedan drygt i toppen. Den lille Sanovaka, allt mer tröttnande Sanovaka. Takikaz är inte alls trött. Inte Jumonji heller. Men så är de färskare också. Och det är Takikaz som gör det där klockrent. Alldeles utomordentlig sumo. Princip uppvisning. Snett nerifrån trycker han Jumonji. Snett uppåt bakåt. Det kan inte bli så mycket bättre. Strålande. Lite mer explosivitet från Takikaz oftare. Och han skulle kunna vinna väldigt många matcher på just det där. Ushidashi. Händerna i bröstkorgen och trycker ut motståndaren. Det var ju idealisk sumokropp för det. Kyokushan då, kan han bjuda på lika mycket klassisk sumo som han har gjort tidigt? Jajamensan, går in på bältet. Det är Yorikiri-teknik han jobbar på. Kayo är en svår motståndare. Han är väldigt bra på bältet han också. Så här har han gett sig på en härlig uppgift. Kyokushan i vinrött. Ja. Kayo är svår på bälte. Sumo. Kyokushan ser ut att fundera vad ska han hitta på. Skiftat olika håll. Han jobbar bara stabilt med Yorikiri-tekniken. Härligt att se. Oh, han lyfter Kyokushan. Men han orkar inte avsluta. Det är jobbigt det där. Kayo lyckas trycka ifrån. Det gäller för motståndaren att inte komma för nära de där lägena. För Kyokushan vill ha nära så han kan lyfta honom. Oh, det lyckas han väl med. Kan han avsluta där? Ja, det kan han. Slut hankar Kayo på kanten. Ja, vilken uppvisning vi får se av Kyokushan. Riktigt klassisk sumo genomgående visar han upp. Och där var hans sjätte raka vinstmatch. 7 segrar hittills har det blivit. Strålande Kyokushan. Känns man har höjt sig ett snäpp på sista tiden. Han låg lite högre här ett par turneringar. Högre i rankingen talar jag om då. Megashira 1 var ju faktiskt rankad senast. Megashira 2 dessförinnan. Länge sedan vi såg honom på den nivån. Han brukar dyka upp ibland och så sticka ner i rankingen. Det här visar en prov på riktigt bra sumo, Kyokushan. Tokai, inte alls samma snygga, eleganta sumo som Kyokushan. Men ettrig och effektiv är den. Hokuho, den färske mongolen, får se sig besegrad. 8 segrar var till de här båda. Plusstatistik alltså. Tvåsiffrigt, de jagar. Jörgen och Mongoliet. Alltså, nu är det Japan mot Japan. Futeno från det klassiska Devanomi-stallet. Ett av de stallen som har funnits med sedan mer eller mindre urminnes tider. Åtminstone hela 90-talet. Mot Iwakiyama från Sakagawa-stallet. Futeno drabbas av en fjärde förlust. Ja, gamlingen, har du vinglat klart nu? Tosanomi står för motståndet. Det betyder att det inte är någon direkt okänd man. Han har mötts många gånger. Kotonovaka vill hålla i bältet och Tosanomi vill jobba på den stora Kotonovaka. Men orkar inte riktigt. Nej, det blir Kotonovaka som visar en ettrighet som räcker till. Ingen vingel här inte. Och barvar förluster och vinster ganska snyggt, Kotonovaka. Det blir spännande att se Toketsumi nästa match. Han som inledde med 5 segrar. Därefter mötte Kokai, Kayo, Asashori och Chiyotai Kai förlorade.
Och så kommer igen med en vinst mot en korte Takekaze. Med sin bältes sumo. Toketsumi alltså med bältes sumo. Bojusan har haft en dålig turnering. Toketsumi ska väl ta hem där då. Bojusan startar alldeles omedeligt. Kommer bra in på Toketsumi som inte kommer med riktigt i matchen. Ja, Bojusan visar att han kan. Det har inte gjort så många gånger den här turneringen. Skiftar upp och ner. En del är väldigt ojämna. Här glimtar han till Bojusan. Toketsumi har svårt att komma in i matchen när han hamnar i underläge i starten där. Starten är väldigt väsentlig. Tachai som det heter. Att få det lilla unset med överläge. Få motståndaren något tillbaka pressad från början. Så har man en hel del en fördel. Blockerar upp. Det är Shimotori som är väldigt stark. Lyftrar den lilla Ayatomi som är så lätt. 119 kilo. Har inte mycket att sätta emot. Han måste använda rörelse istället. Och det gör han ju så bra, Ayatomi! Och visst var det Ayatomi som tar hem det där. Visst var det Ayatomi som gick ner i backen sist. Ja, rörelse krävs när man är så pass lätt som Ayatomi är. Och det fixar han ju alldeles strålande där. Får Shimotori sidrörelse och så hookar han benet. Jag kan då avsluta det hela snyggt elegant. Asai Kiryu mot Dejima. Nu ska vi se, Dejima ska ju kunna göra som Bojusan gjorde alldeles nyss. Jag försöker istället trycka ner Asai Kiryu, men Asai Kiryu är med. Snabbt fram med fötterna så han inte blir nedtryckt. Men Dejima fortsätter att tryckläge. Asai Kiryu ska nu förbi hans armar där. Står lite dumt till. Nu är han förbi armarna. Nu får Dejima det tungt kanske. Men nej. Det är andra gången i den här turneringen som Dejima visar att han kan annat än tryck. Sumo. Han brukar inte visa det alls annars. Kotonage nyper armen på Asai Kiryu. Som nu har 9 förluster. Han är inte förlustfri så här långt in i turneringen förra gången. Asai Kiryu, jag tror det. Nu har han 9 förluster. Han behöver komma ner lite i rankingen. Asai Kiryu, han tog för högt kliv från 12 till 2. Får för tuffa motståndare. Han behöver hämta andan in ett par turneringar, tror jag. Asai Kiryu får bygga upp det hela lite långsammare. Fukutoriki har byggt upp det sådär lite lagom och har ju nått väldigt bra resultat den här turneringen. Ska vi kunna spöa Kinkiyama som är med i delad ledning? Jajamensan, inga som helst problem. Kinkiyama får svårare motstånd nu när det har gått väldigt bra. När han är med upp till toppen. Nu sätts han lite på plats här av Hokutoriki. Hokutoriki gör sin 13:e turnering i det. Elitturnering pratar då om naturligtvis. Han debuterade just här i Tokyo Natsubasho för 2 år sedan. Vid toppen. 26 var det Hokutoriki. Ska han kunna nå ända fram? Ingen titel på 2 år alltså. Asai Kiryu gjorde debut för lite drygt 3 år sedan. Han har 6 titlar bakom sig. Lite skillnad det. Kakizoe. Kotomitsuki som gav Asai Kiryu en match. Vad är det som händer? Kakizoe är störd av någonting. Irriterad. Kotomitsuki väntar lite för länge tycker han. Båda ska iväg samtidigt. Eller att skaffa sig den känslan. Och ja, det såg man ju här varför Kizoe ville iväg snabbt. Han hängde inte med riktigt. Och Kotomitsuki stack. Fick då lite svårt efter den här lite klena starten. Det är ett spel det där. Det finns ingen gång. Det finns inga annat tecken. Det fungerar så att när förberedelserna har varit tillräckliga, så sådär 4 minuter för de härarna, då vänder domaren upp sin spade, gumba i fjädern. Då vet de här att det är dags. Då är förspelet, om man får kalla det så, slut. Och matchen ska igång. Men sen gäller
att... Ja, den är stark. Miyabiyama äntligen får han visa prov på lite. Sumo, hans andra seger. Tsunoda har tre. Gud vad ligan var dålig. Ja, nej, det gäller att man kommer iväg samtidigt i startögonblicket där. Det går inte att bomma det. Det känns som att man bygger upp. Här att starta samtidigt. Sen kan det vara en del i det mentala spelet också. Att hålla lite på starten. Så det blir tjuvstart. Motståndaren som då blir lite störd i koncentrationen. Så länge domaren håller fjädern som en stekpanna så ska den gå tillbaka och börja om på nytt. Shiotai Kai, mycket stryk tog han i den långa kampen mot Vakano Sato. En 1 vid Takumi Sakari ska han naturligtvis kunna köra över. Ja, han fastnar lite på Takumi Sakari som tål en del stryk. Ja visst, Takumi Sakari kan kontra komma in. Jajamensan! Takumi Sakari tål stryk. För det fick han där av Shiotai Kai, även om inte Shiotai Kai ser ut riktigt som han kan. Han kan vara mycket vassare än så naturligtvis. Shiotai Kai. Takumi Sakari står emot och kan sen komma in på kropp på Shiotai Kai. Och det är mycket möjligt att den här långa kampen mot Vakano Sato slet väldigt hårt på Shiotai Kai även om han tog hem segern. Han är ju som sagt inte van vid långa matcher, Shiotai Kai. Takumi Sakari tar en härlig skalp och förpassar Shiotai Kai till åskådarplats när den här turneringen ska avgöras. För nu har han 4 förluster. Och 4 förluster, eller rättare sagt 3 till, kommer inte Asashori att drabbas av. Det kan jag nog mer eller mindre garantera. Det var en härlig undanvigning, mer eller mindre garanterad. Jag garanterar det. Utan att ha Brodinken. Hamosuyama då, Ozekin som är sämst av Ozekin-männen. Visar här att han fortsätter att vara sämst av Ozekin-männen. En 5:e förlust. Han kan ju fortfarande nå tvåsiffrigt rent teoretiskt Mosuyama. Men då ska han då besegra Shiotai Kai och Kai och gänget hans Asashori och det kommer han inte att göra. Tamashima upp på 9 segrar. Starkt det. Sett som en framtidsman fast relativt länge nu Tamashima. Det känns inte som han lyfter. Att vara framtidsman allt för länge går ju naturligtvis inte. Vakano Sato och Kaio kan vara en mycket intressant match det. De delar ju ett rekord. De här båda. 15 raka turneringar rankade Sekiwake och nu kommer Sobi. Men Kaio tog sen lyftet upp till Oseki-nivån. Här tar han klivet ut. Eller tar hjälp av männen runt om. Jodå, visst är Kaio ner i backen långt innan Vakano Sato steppar ner sin fot. Inte någonting att tveka om utifrån reprisen vi fick se. Vakano Sato står och väntar med foten i luften till en länge in tills dess Kaio har dykt ner i backen. En stark seger av Vakano Sato, hans 8:e, och Kaio. 3 förluster, 8 segrar. Det betyder att han tappar det i jakten och får nog väldigt svårt. För att säga omöjligt att komma fatta en man. Ja, de faller bort här, men vi får se. Kyoko Tendo då, kan han vara besvärlig mot storstjärnan? Det är frågan det. Han har ju vunnit mot Asashori. Han vet hur man gör. Han gjorde det förra året. Kyoko Tendo, mongolisk mästerskap. Men Kyoko Tendo har haft en ganska dålig turnering. Asashori har sett stark ut. Asashori lyfter och vrider. Nej, han blir kontrad! Ja visst blir han kontrad! Asashori klev in hur säkert som helst. Och skulle ju bara nypa till det där. Lyfta upp Kyoko Tendo och sen tippa honom åt sidan. Men då får Kyoko Tendo bra fortfäste. Och kan... med sin strålande lyfteknik lyfte upp Asashori. Där visar han naturligtvis att ingen man, oavsett vem man är, kan ha någon balans uppe i luften. Asashori uppe i luften är högst, högst mänsklig.
Så visst, det går att besegra den omöjliga Sartorio. Han hade 35 raka segrar i förra turneringen. Nu har han 2 förluster under ett 6 dagars tävlande. Han är mänsklig, den omänskliga mongolen Nassasorio. Härligt att Kyokuteno och Pokotorik har visat det. Vi ser om fler hinner visa det under Natsuba. För det verkligen har någon betydelse. Handgjort. Naturmaterial. Säsongen startar nu. Spektakulärt. Den bästa fotbollssimulatorn någonsin. Pro Evolution Soccer 3. Mer realism, mer känsla, mer fotboll. Från evolution till perfektion. Pro Evolution Soccer 3 från Konami. Martial arts, there are many forms of self-expression, many methods of self-defense, many moves to take out an aggressor. Go watch me on Fight Club. To discover where the martial arts can take you, tune in to the Monday Magazine every fortnight. The philosophy, the fights, the moves, the games, the masters of combat sport. This is the way of the Fight Club. Monday night on Eurosport. Till under Natsubasho. Pokotoriki i ensam ledning igen efter Asasorius ganska överraskande förlust mot Kyokuteno, även om Kyokuteno har besegrat Mikosuna tidigare. Tvåa tillsammans med Asasorius är Tamonoshima som smyger fram en del. Kai och Wakanosato tappat i 3 förluster. Kyotan Kai sämre än så. Ja, det verkar ju faktiskt med 4 dagar kvar som att det blir ett slag mellan Hokotoriki och Asasorio. Om inte nu Tamonoshima kan smyga fram från lite bakgrundsposition. Är spännande. Det känns öppet när män som inte börjar heta Kaio slår Asasorio. Det är kanske någonting det här. Mongoliska mästerskapen. Både Kyokushan och Kyokuteno har besegrat Asasorio. Kyokuteno har gjort det flera gånger och har gjort det utan tur. Kyokushan gjorde det med väldigt mycket tur eftersom Asasorio blev diskad den gången för att ha ryckt honom i håret. Hakuho. Takekase, 2 färskingar. Takekata har bråttom. Eller också Hakuho. Väldigt, väldigt långsam. Aj, vilken seg start av Takekata. Det går ju naturligtvis inte. Nu är matchen över. Hur lätt som helst. Fixar Hakuho det där. Men skickliga i lyftteknikerna. Mongolerna. Nöp fast Takekata. Böjde benen lite.
drar åt sig tackas och skjuter fram magen lite och får upp honom högt, högt upp i luften. Det där är väldigt mycket teknik. Det är som Kyokutendo gjorde mot Asashoryu. Lyftmongolerna. Jag vet inte vad de håller på med, Mongoliet, som gör att de blir skolade i lyfttekniken. Kyokushan då, mer klassisk sumo vill vi se naturligtvis. Det var mer Kyokushan klassisk sumo, det är en sumo klassisk sumo. Nämligen att helt plötsligt tappa allt och bara backa ut ur ringen. Det är så han gör lite ofta. Även om jag slipper se den här turneringen. Ja, efter 6 raka vinster så var det dags kanske. Men Kyokushan med 7 vinster kan fortfarande gå plus. Alla möjligheter att göra det. Bojozan mot Toki. Kan Toki hålla distansen? Nej. Haku är faktiskt 9-3 nu. En som kan få 9-3, det är Iwakiyama, precis som Kinkiyama. Båda har säkrat plusresultatet redan. Jakt efter tvåsiffrigt. Iwakiyama kan, han har presterat bra resultat tidigare men fick en smärre chock för många som kallar det för. När han kom upp och blev högt rankad, han bommade fullständigt då. Som Komusubi hade han 6 vinster, 9 förluster. Lägger sig 2-6 förlust, 6 vinster och 9 förluster. Senast så var det 7 vinster i alla fall. Han har haft minusresultat alltså i 3 turneringar i rad. Nu plus, inte bara det, utan 9 segrar. Kan han nå 11 som han hade i höstas. Han imponerar inte riktigt, det var en kämpaseger där. Kinkiyama bara tappa efter den strålande starten. Som väntat får man väl säga. Iwakiyama kämpar på. Runoyama. 3 segrar mot Kotonovaka som såg bra ut mot Tosunomi. Går in på bältet Kotonovaka. Runoyama jobbar mer aktivt. Han vill inte gå i närkamp med en rutinerad Kotonovaka. Hålla distansen och rör sig, men han har inget bra tag i bältar Runoyama. När man bara får en del av bältet så här så får man inte samma utväxling i rörelserna. Och Kotonovaka gör ju det smart. Det märks att han är rutinerad. När Runoyama rycker och sliter igenom och följer han efter Kotonovaka. Och låter Runoyama driva sig själv ut till kanten där han kan avsluta. Finurligt. Ja, Kotonovaka. Nu ser Väntesumo, inte av Jumonji, det är ju möjligtvis att han kan det då, men Toketomi. Han har ju haft några stilfulla uppvisningar den här turneringen. Kan vi få se mer sånt? Nyper fast armen på Jumonji, ingen offensiv Sumo Toketomi, ren defensiv. Greppning. Orolig, han har ju bra. Nej, inte så bra tag med den. Han har också så där bara fått ett led. Nu har Jumonji lite bättre tag. Rejält tag i Toketsumis bälte. Toketsumis försöker forcera. Han får inte med sig Jumonji. Han har för dåligt tag i bältet. När han drar så drar bältet med sig. Han tappar också taget Toketsumi. Han jobbar defensivt, väldigt defensivt. Det kan Jumonji utnyttja på ett bra sätt. Ja, men det vänster är att dra fast Toketsumi. Ja, det är svårt det här när man bara får lite, ett par lager av det långa bältet. Det är 9 meter långt. Sidenbälte de har runt magen och i grenen. En av förutsättningarna för att prestera bra sumo är att man får ta ordentligt. Och att när man drar i bältet så följer innehållet. En sumotori som finns i bältet med. Gör han inte det så är det svårt. Därför exempelvis är det svårt att testa de här teknikerna med en vanlig livrem, de som vi funderar på att göra det. Om man inte har byxor som sitter väldigt tajt förstås. Kanske det går.
De Gima får äntligen visa lite startfart. Startteknik. Hans femte raka seger. Han har bättrat sig på slutet. Jag vet att han kan en del. Han kan fortfarande ha plusresultat, De Gima. Takuma Sakari eldar på. Självförtroende på topp. Efter segern mot Chiyo Taikai senast, antar jag. Som ett möte med Abiyama. Kagizoe mot Asai Kiryu. Kiryu som behöver lite framgång. Startar långt bak. Kagizoe får bra tag i Mongolen och kan vända runt. Ja, nej, det fungerar inte för Asai Kiryu. Förra turneringen var han mycket mer rörlig och aggressiv. Nu blir han väldigt avvaktande ofta och då får motståndarna chans att ta grepp. Sen blir det försvarsarbete som Asai Kiryu får ägna sig åt. Då blir han är inte tillräckligt rutinerad för det. Helt enkelt, han hänger inte riktigt med defensivt. Två män ur slag. Jag ska nämna det för er som inte har följt hela turneringen att en av de mest framgångsrika veteranerna har lagt bältet på hyllan, nämligen Takano Nami, den sista gamla hjälten från Futagoyama-stallet. Numera Takano Nami-stallet gav upp efter några inledande förluster, kände att han inte längre hade i toppen att göra, 32 år gammal. Takano Nami som tog två turneringstitlar följde med som en slags assistent alltså Takano Nami under hela Takano Namis framgångsrika karriär under 1990-talet. Han var ju Joseki mellan 94 och 99, Takano Nami. 99 när han gick neråt och Musashimaru tog klivet uppåt. De hade ju båda hängt med varandra under 5 år där som Joseki. Nåväl! Miyabiyama också varit på seken, men under en mycket kortare tid. Och han presterar inte sumo som gör att man tror att han ska komma tillbaka dit. Kan han besegra en het Takumi Sakari? Det är frågan. Ah, Takumi Sakari öser på. Det går bra det där. Takumi Sakari orkar! Men han tar i det sista lilla som krävs. Blodig läpp. Sliten. Det ser ut som man har varit med ett stort slag, Takumi Sakari, efter varje match. Vinner har han gjort. Det var femte segern igen. Ett Robocop. Den stilfulla gången. Hoko Turiki då, nu ska vi se om han kan fortsätta hålla undan Fasasoru. Seger här, han gör ju det. Han har ju faktiskt det här i sina egna händer nu. Han ligger före Fasasoru med 4 matcher kvar. Han har lättare matcher än Fasasoru kvar. Hoko Turiki har ett väldigt bra läge att ta hem det här. I sådana fall blir premiär och han gör ju det där så lätt. Kotomitsuki ser ut som en nybörjare i händerna på Hoko Turiki. Han är så full av självförtroende. Den är 26-åring. Han ser stark ut. Inte så spektakulär styrka som i Asasorius fall, utan en stabil, gedigen herre som öser på och vinner. Gör det som krävs. Hoko Turiki fortfarande i ledning, i ensam ledning efter 12 matchdagar. 3 matcher kvar. Tänk om Hoko Turiki skulle kunna slå till. Det är en överraskning, även om han har varit på gång
Jag tror jag få hade räknat med honom som potentiell segrare här under Nacho Basho. Kaj däremot i bild. Hade nog många sett som en möjlig utmaning till Asasorio. Nu är han borta ur den handlingen med tre förluster. Tamonoshima ligger bättre till. Han är tvåa efter Hokuturiki tillsammans med Asasorio. Ska Tamonoshima kunna spöa Kaio? Kaio går rakt på, sätter press på Tamonoshima från början. Det betyder att han känner att han inte vill gå in i kamp, och det gör han ju rätt i. För han orkar inte med att gå in i kamp med Tamonoshima som imponerar. Tamonoshima imponerar storligen. En tionde seger, tvåsiffrigt för hans del. Han är med och jagar Hokuturiki. Och fyra förluster för Kaio. Han hade alltså två förluster senast, 13 vinster. Delat tvåa då. Nu fyra förluster, det är inte bra. Kjutar Kaj har redan fyra förluster. De två sekemännen, de hetaste utmaningarna till Asasorio, har tappat denna turnering. Inte svarat upp mot förväntningarna. Kukutenno spöar Asasorio, kan han spöa Kjutar Kaj också? Nej, det gick inte alls. Kyutai Kai överraskar Kyukutenno där. Det var smart agerat. Kyukutenno förväntar sig två nävar under hakan och hänger vänliga framåt. Men Kyutai Kai bara går rakt fram och mer eller mindre omfamnar Kyukutenno lite. Och sen backar undan och trycker ner honom. Smart. Kyutai Kai visar att det är mycket järnarbete bakom segrar i sumo också. Taktiskt mycket bra drag av Kyutai Kai. Hosoyama och Kokai då. Kokai, åtta segrar, tre förluster. Avsvärt bättre, eller avsvärt, men jo, det är faktiskt avsvärt bättre än Hosoyama som har fem förluster. Och sekemannen Hosoyama. Jag tror inte han hänger på repet att bli degraderad. Oj. Då är det alltså så att mannen som blev utputtad normalt ska vara ett par klasser bättre än Kokai rankad Meiga Shira 7. Och ska ju definitivt inte bli utklassad. För det var vad Hosoyama blev här. Med Hosoyamas egen sumo. Tryck och stöt sumo. Aggressivt agerar han. Georgien Kokai som vanligt. Han är mycket aggressiv uppe i ringen. Han ser väldigt beskedlig ut när man ser honom så här. Ser inte hård och tuff ut speciellt. Snarare lite snäll och vänlig ut. Det skulle passa bra som barnvakt. Leka med små barn. Men han är tuff att möta i ringen, Kokai. Och han har nått i segrar. Strålande. Asasorio Vakano Sato. Vakano Sato har spöat Asasorio 6 gånger. Asasorio har spöat Vakano Sato 11 gånger. De tre senaste matcherna dessa herrar emellan har gått till Asasorio. Så måste vinna för att inte släppa in Hokuturiki alldeles. Seger här och han är bara en vinst efter Hokuturiki. Förlust, han är två matcher efter. Och Asasorio vill inte ha en bälteskamp med Vakano Sato. Då gör han det sådär. Vilket register han har, Asasorio. Kanske lite bränd av missen mot bälteskicklig Kyukutenno. Nu vill han inte riskera att hamna i samma situation. Alltså en bältesituation med starke Vakano Sato. Och då ser han till att hålla distansen till Vakano Sato och utnyttja den här klassiska sumo-detaljen som handlar om tryck snett uppåt bakåt. Och Vakano Sato upp i upprättstående läge. Ja, det är intressant. Han är inte alls samma kraft som Kyutai Kai i sitt agerande framåt. Men med bred marginal tillräcklig kraft för att få Vakano Sato ur balans. Ja, Tamonoshima och Asasorio ser starka ut och jagar överraskningen. Hokuturiki i jakten med tre tävlingsdagar kvar. En sändningstimme alltså. Ni som följer det här i början av juli, första dagen i juli närmare bestämt, ni ska hänga kvar. Vi ska avsluta nu ikväll med de sista tre avslutande dagarna av Nacho Basho. Så häng kvar! Så. Ska vi avgöra Nacho Basho. Tror att man sover bättre än säng bara för att ni är ute? Va? Gör det? Lin, ull, tagel, miljömärkt. Kom, nu åker vi.
Anita? Ja, men vad? Vakna. Anita, vakna. Säsongen startar nu. Spektakulärt. Den bästa fotbollssimulatorn någonsin. Pro Evolution Soccer 3. Mer realism, mer känsla, mer fotboll. Från evolution till perfektion. Pro Evolution Soccer 3 från Konami. Då är det dags att avgöra Natsubasho 2004. Skall Hokuturiki ta hem segern? Han har slagläge. Kamishima som vandrar här i bild. Delad andra plats. Han har aldrig någonsin vunnit en turnering. Hokuturiki hade inte heller någonsin vunnit en turnering. Men det är denna man. Han har vunnit 6 turneringar redan. Kommer att vinna 7, men frågan är om han gör det denna gång eller längre fram. Asashoru, den mäktige 23-åringen från Mongoliet. Men ni ser själva. En match skiljer dem åt. Chutakai kan ju borta ur slutställningen. 8 förluster redan. Nej, 4 förluster redan. Det gäller att hålla ordning på siffrorna. 8 segrar bara. Backar vi tillbaka till den här turneringen förra året. Vem man då? Jo, Asashoryu tog då sin 3:e seger. Han kan nu ta sin 7:e. Backar vi tillbaka till 2002 så var det Musashimaru som tog sin 11:e och som det skulle visa sig. Näst sista turnéns seger då. Nu är ett ganska tydligt skifte. Shimaru tog 3 titlar 2002, men i den sista turneringen 2002 så tog Asashoryu över, tog sin första titel. Sen följde han upp med 3 vinster förra året. Har 2 hittills i år. Nej, någon måste ju sätta stopp för honom. Vi kan ju inte låta honom vinna alla turneringar under ett och samma år. Det vore väl en smärre skandal det. Och här var det cirkus. Snurr. Mellan Hayatomi, Lette och Hakuho. Inte heller särskilt tung. Tempo i sumon, det sliter naturligtvis. Och det blir Haku som har bäst tag i Hayatomi och kan ta hem segern. Haku har där med 2-siffrig i resultattabellen. Vilken premiärturnering han gör upp i toppen, Haku. 19 år gammal endast. Har han direkt klivit in och tagit 2-siffrigt. Han kan ju faktiskt komma upp på 12 segrar här Kuro. Magnifikt! Toki studerar domarens göromål. Skulle väl tjäna på att studera vinsttekniker uppe i ringen.
Man har glömt bort hur det ser ut, den här turneringen. Sen Amnishki eller Tochizake kan visa honom. Ja, någon kommer att kunna visa, så om man visar det bra eller inte, det är en annan sak. Ganska behaglig seger det för Tochizake. Hans sjätte. Två korta herrar ska göra upp. Till vänster 172 cm Takekaze. Till höger 176 cm Asanovaka. Veteranen mot färskingen. Det är en avvaktande start för Asanovaka. Allt för avvaktande. Han backar ut ur ringen. Drar själv på sig hans sin tionde förlust. Nej, det skiljer 10 år mellan Takekaze och Asanovaka. Det skiljer 10 år där i ett vet i sumon också, kändes det som. Kyokushan då. Bässa till det nu igen. Vi vill se lite snygg sumo nu. Senast så backar du ut mot Amnishki. Eller till att du sätter fart mot Kinkiyama som har varit riktigt stark den här turneringen. Och Kyokushan, han fortsätter med bältesumo. Jajamensan! Han ska minsann visa japanerna. Det är härligt, Kyokushan. Och vad bra han gör det! Han styr och ställer fullständigt mot Kinkiyama som har varit bra den här turneringen. Fullständigt dominerad matchen från början till slut. Med bältesgrepp, klassisk bältesumo. Kyokushan, 8 segrar, har gått plus. Kommer att kliva upp från sin Megashira 7-ranking upp i rankinglistan. Hur mycket beror på resultaten av herrarna bredvid och naturligtvis på om han kan fullfölja denna härliga sumo och ta 2 segrar till. Hans 700 elitmatch, det glömde jag säga. Kyokushan firar han ganska bra det. Kokai då, den heter mot Futeno, den färske. Ja, båda är färska i och för sig. Futeno är lite färskare. Kokai ättrar på till ännu en seger. Tvåsiffrigt för Georgien. Men media att han ser inte speciellt farlig ut. Han ser ganska snäll ut. Och sen så äter i ringen. Futeno hänger inte med. Står kvar, stampar på 7 segrar. Han tog en av 8 första dagarna. Sen har det blivit 5 förluster i rad för Futeno. Ja, en reaktion bör ju rimligtvis komma. Men det är ny. Kokai är ju å andra sidan ny. Han har inte fått någon speciell reaktion. Vi får se. Det dyker upp någon så småningom. Ja, domaren jagar på de båda. Vi ser ännu mer. Det blir så att Haronoyama verkar känna sig mest jagad av domaren. Buisan försöker mest stå emot och orkar till slut inte med det. Haronoyama putsar sina resultatsiffror något. Och vänta lite på Okotoriki som ska möta Iwakiyama. Det låter väl som en högst mänsklig uppgift det. Men Iwakiyama har faktiskt plus statistik på Okotoriki. Det är ingen lätt uppgift. Iwakiyama har ju presterat bra sumo den här turneringen. Okotoriki lär få slita för att behålla ledningen i turneringen. Men han är ju i den lyckliga positionen som ytterst få är
när Asensio är med i samma turnering, nämligen att de har ledningen och har avgörandet i sina egna händer. Han har mött Asensio, spöat honom och leder. Kan rulla fram till seger. Shinotori försöker handskas med en vild Kakisoe. Det går ganska bra det. Ingen av dem har något resultat att skryta med direkt. Nu kommer den högintressanta matchen. Hokotoriki mot Iwakayama. Inbördes statistik. Två segrar till Iwakayama mot en för Hokotoriki. Hokotoriki alltså i underläge sådär statistikmässigt. Men sett till turneringen så bör ju Hokotoriki vinna. Men å andra sidan, Iwakayama har bara tre förluster. Men å andra sidan, ska lägga in ett men till. Motståndet som Iwakayama möter är inte ens i närheten så kvalificerat som de Hokotoriki har mött. Hokotorikis resultat, alltså hittills turneringen, överlägset Iwakayama. Så han börjar överlägset och Hokotoriki kommer nerifrån och trycker den stora Iwakayama upp och gör det där så elegant. Så snyggt och elegant. Och det ser ut som Iwakayama är 15 cm längre än Hokotoriki. I verkligheten är det 3 cm det skiljer i längd. Men Hokotoriki kommer snett nerifrån underifrån och får upp Iwakayamas högt i luften. Så att han kan styra och ställa fullständigt från början till slut. Och han fortsätter att leda Natsubasho och är på väg mot sin första turneringstitel. Hokotoriki. Ska han klara av det här hela vägen fram? Ja, han har ju faktiskt alla möjligheter att göra så. Hokotoriki. Asakiryu behöver putsa siffrorna precis som Tochinonada. Vi ser vem som lyckas. Asakiryu rör sig mer än på sist slutet här och det är just det han behöver. Hans recept för framgång. Nu slutar han, nu blir han stillastående. Tochinonada får vara med i matchen och då är frågan om Asakiryu orkar stå emot. Tochinonada är ganska så stark och enveten. Ja, nej, det orkar han inte riktigt. Tochinonada står kvar tillräckligt länge och när väl Asakiryu trycker till så hoppar Tochinonada lite rutinerat samtidigt. Blandar en stund efter Asakiryu. En ringrev, Tochinonada. Även om han haft det tungt denna turnering. Tamanoshima då, delad tvåa är han. Kotomitsuki ska möta, han har svårt mot Kotomitsuki. Två vinster bara, mot fyra. Och svårigheterna fortsätter, tyvärr. Jag tror inte du har råd med det där om du vill ha med dig. För jag tror Asashoru kommer ligga på topp nu i slutet här. Så jag tror att vi kan dra ett streck över Tamanoshimas förhoppningar om att vinna. En överraskning borta ur leken med andra ord. Bara två matcher kvar för hans del. Veterandags. Och veteranen håller nerver under kontroll. Hoppar åt sidan och trycker ner en Niyabiyama som är väldigt stressad över situationen att bara ha vunnit två matcher så här långt. Kyokotano ska väl kunna lyfta ut Takamitsakari. Han styr ut han istället, men gör Kiri-tekniken. Det går alldeles utmärkt det också. Kyokotano upp på fem segrar, precis som Takamitsakari. Ja, Wakano Sato då, som aldrig blir Oseki, men som alltid är Sekiwake eller Komusubi-rankad. De två
lägsta titelnivåerna. Han vill inte ner på Megashira-nivå. Han håller sig där uppe och han har ju 8 segrar denna turnering. Vakanosato inte är Asashori, han har fler. Men Vakanosato har 8 segrar. Det betyder att han kommer att stanna kvar på Sekiwake-nivån. Ännu en turnering och därmed kliva upp i ensam ledning förbi Kayo. Statistiken. Han kommer att göra 16 raka turneringar rankad Komusubi eller Sekiwake. Gode Vakanosato. Som är 6 turneringar per år. Får ni räkna själva hur många år det är han har befunnit sig på denna nivå. 16 turneringar är det. Där är det vi ser Nagoya Basho lite senare i sommar. Ja, 2 utpräglade bältesherrar. Vakanosato avsett mycket starkare. Toketsumi kanske lite lurigare. Han har haft lite tungt beslut. Hårt flämtande Vakanosato. Tuffa matcher i och för sig. Det ska han orka. Ja, Toketsumi är smart. Det där rycker. Ja, det gör han bra. Toketsumi. Frågan är, han flämtar väldigt. Vakanosato där. Trött och sliten. Står han kvar på 8 segrar. Och naturligtvis är det så att ska man bli Ozeki så ska man inte förlora mot Toketsumi. Så enkelt är det. Fokus inställt på vad då? Jo, naturligtvis på att vinna för att fortsätta att jaga Hokuturiki. Kayo Chiyotai-Kai. 10 senaste matcherna de här två emellan har Kayo vunnit. Kayo i blått. Vem är den vassaste av Ozeki-männen? Jo, Kayo. Som vanligt. Men den här matchen gällde ingenting. I kampen om att vinna turneringen. Där är båda herrarna naturligtvis redan historia. Chiyotai-Kai där med 5 förluster. Då ska väl han möta Asashori också innan det här är över. Ska han inte ens nå 2-siffrigt den här turneringen, Chiyotai-Kai? Ja, det är lite skamset i sådana fall. Och vi ska möta Chiyotai-Kai innan det här är över. Nu Chiyotai-Kai. Kayo upp på 9 segrar. Han ska också möta Asashori, men han har fortfarande chansen att nå 2-siffrigt. Kan mycket väl slå Asashori. Självklart. Asashori, Musiyama då? Ja, det kan bara sluta på ett enda sätt. Senaste 8 matcherna har den man vunnit. Musiyama är dessutom inte särskilt bra den här turneringen. Asashori är bra även om man har förlorat 2 matcher. Musiyama lyfter ju aldrig. Han kommer inte lyckas lyfta Asashori ur ringen utan ska han trycka ut honom. Han har 35 kilo plus, Musiyama. Oändligt mycket mer rutin. Men han har hälften så mycket snabbhet i kroppen. Och, som agerandet är i ringen så är han inte hälften så snabb i huvudet heller. Och det är Asashori som sätter press på Ozekin. Yokozuna sätter en stor press på Ozekin. Och Musiyama är stressad helt enkelt. Han är väldigt stressad över Asashoris rörelser. Det är inga direkt vinstavgörande rörelser, utan det är det att han störtrycker och förstör helt för Ozekin. Ozekin är bara inriktad på att försöka få bort de här stötarmarna från Asashori. Asashori kan vandra ut med Musiyama när han hamnar på kanten. Ja, det är utklassning, så enkelt är det. Musiyama var aldrig överhuvudtaget med i den här matchen. Asashori fortsätter jakten på Hokuturiki. En match skiljer dem åt, men Hokuturiki måste förlora för att Asashori ska komma i kapp. Frågan är om Hokuturiki kan förlora. Han har redan mött de bästa. Det här kan sluta precis hur som helst, men det blir någon av de två som vinner. Det kan jag utlova. Strax tar vi den näst sista dagen från Natsubasho. We'll be right back.
hand gjort. Naturmaterial. Säsongen startar nu. Spektakulärt. Den bästa fotbollssimulatorn någonsin. Pro Evolution Soccer 3. Mer realism, mer känsla, mer fotboll. Från evolution till perfektion. Pro Evolution Soccer 3 från Konami. Eurosport.com. Football fever hits Portugal, and the Eurosport website has everything you need. Every match is live, plus the results and latest news. The whole picture from Euro 2004, including video interviews with the star players. Euro 2004 with Eurosport.com. Martial arts, there are many forms of self-expression, many methods of self-defense, many moves to take out an aggressor. Go watch me on Fight Club. To discover where the martial arts can take you, tune in to the Monday Magazine every fortnight. The philosophy, the fights, the moves, the games, the masters of combat sport. This is the way of the Fight Club. Monday night on Eurosport. Turiki, ska du hålla undan? Vilken press det är på honom nu naturligtvis. Mannen som här vandrar in, han ser väl inte så där pressad ut ändå. Han ser ut som han brukar göra. Turiki, lugn, samlad, fokuserad på uppgiften. Simulturneringen är ju väldigt exotiska. I och med att det är 15 dagar långa turneringar och väldigt korta insatser de här 15 dagarna. Gäller att hålla fokus hela tiden. Varje dag kunna maximera under en ytterst kort tidssekvens. Helt beroende av en själv. Man mot man. Handlar striden om. Andra långa turneringar. Det fightas jämnt och ständigt. Det är väl snarast cykel. Där de är precis som inom sumo har stall, proffsstall. Det är fascinerande, likheten mellan cykel och sumo. Men där har man ju andra sidan hjälpryttare och annat som hjälper till. Eller koll på läget. Här hjälper inga hjälpryttare, även om man kan ha mycket god hjälp av hjälpryttare. På så vis att om man har stallkamrater som är högt upp
högkvalificerade så slipper man själv möta dem. Medan ens värsta konkurrenter får möta dem. Så visst kan man ha hjälp av hjälpryttare även i sumo. Även om man inte kan vinna med hjälp av hjälpryttare i en enskild match. En väl turnering. Det är det som gör att det kan bli sån kraft i ett stalls dominans i sumo som Musa Shigawa-stallet under kortare tidsperiod. När de hade som mest tre och Seki och en Yokozuna. Mäktig uppvisning det. Det blir väldigt svårt för motståndarna. Kukai mot Kayo. Kukai försöker fighta som vanligt och Kayo försöker använda insidan som vanligt och lura lite grann. Det är Kayo som drar det längsta strået genom att ryckdra ner Kukai när han springer framåt. Smart agerat av Kayo naturligtvis. Kukai kvar på 10 segrar. Han ska vara nöjd med 10 segrar, det är ingen tvekan om det, Kukai. Han gör ju trots allt bara sin tredje turnering. 8-7, 8-7 från de andra båda. Han är redan uppe på tvåsiffrigt i sin tredje turnering. Det är starkt naturligtvis av Jörgen Kukai. Han kommer ta ett hyfsat kliv upp i rankinglistan och närma sig titelnivåerna. Hakuo och Yokozuna, vem är bäst? Den mest rutinerade eller den minst rutinerade av mongolerna? Det är frågan. Det är det här handlar om. Bland annat. Det är Hakuo som inte vill ha in Yokozuna på bältet. Och det fanns en skäl till det, för Yokozuna har visat prov på väldigt bra bältesumma den här turneringen. Han lyckas. Yokozuna ser ut att sakna lite av den här riktiga ettrigheten. Hakuo upp på 11 segrar! 19-åringen Hakuo. Är det han och Sashori som ska dominera sumo framöver? Han behövde två turneringar för att vandra igenom Eurodivision Division 1 Hakuo. Nu i sin första elitturnering så har han redan nått 11 segrar. Det är ni. Det är ett resultat av mycket tung nivå det. Hakuo. En blivande stjärna av stort, stort format. Hayatomi räddar fortsatt liv i eliten. Det är hans åttonde seger. Iwakiyama kvar på 9. Vi närmar oss matchen mellan Hoko Toriki och Take Kase. Det låter ju som en sak, nämligen att Hoko Toriki ska vinna. Och bara vara en endaste liten match ifrån slutseger. Denna turnering. Samtidigt som Dejima spöar Kotonovaka. Dejima har ju faktiskt fortfarande chans att nå 8 segrar. Man kan avsluta med en seger också. Man kan Megashira 3. Ja du, Hoko Toriki. Ja du. Hur är det med pressen på här? Är den överväldigande? Eller? Mer mongoliskt. Shimotori med Nasekiryu. Stallkamrat med Asashori i Takasago-stallet. Den här gången har inte varit sin stallkamrat någon hjälp. Inte. Här jobbar han på, men egentligen är det Shimotori som sätter ut fötterna innan Asakiri går ner i backen. Men jag vet inte. Shimotori får väl segern. Det går ju att ifrågasätta det här, tycker jag. För det är ju så att Shimotori lyfter Asakiri
sätter ut fötterna i mitt tycke innan Asakiri tar mark. Då är det ju faktiskt Asakiri som ska vara vinnare. Ja, det går synpunkter naturligtvis. Dömandet även i sumo. Även om totalt 6 domarna ska vi lyckas få det hela ganska så rätt. Nu har ju dessutom videogranskning som hjälper. Sitter alltså videogranskare uppe ut efter taket i arenan och kan hjälpa. De har radiokontakt med en av de svartklädda herrarna runt ringen. Takizoe fortsätter att vinna. Även om man har här lustiga statistiken att han har slagit båda och sekermännen. Sen bara tagit spridda skurar, segrar, där utöver. Han är i alla fall expert på att väcka sig själv, det råder det ingen som helst tvekan om. Det gäller att kunna omvandla det där till resultat i ringen också. Där är han väl inte riktigt nått rätt nivå än. Den gjorde Takumi Sakari. Robocop som han kallas för. Men det räcker till att besegra en blek Tochinonada i alla fall. En intressant sak är att Hokuturiki tillhör Hakako-stallet, samma stallgrupp som Takasago. Och Takasago är ju Asashorius stall. Så det blir Takasago-gruppen som tar hem det här. Frågan är bara vem av dem. Vem av dem man tror. Hokutomi är stallchef i Hakako-stallet. Tomi Yokozuna som kamperade tävlade mot Kinoshugi på sin tid. Ja, Hokuturiki seger här och du fortsätter leda turneringen. Du ska ju naturligtvis spöa Takikaze. Det ska inte vara något snack om det. Men Takikaze har imponerat. Han har kommit underifrån och fått motståndaren i balans. En enda gång när de möts tidigare, då vann Hokuturiki. Takikaze pressad. Det är inte han som har pressen på sina axlar. Takikaze har fixat 8 segrar. Han är grön. Det är Hokuturiki som har pressen på sina axlar. Det är Hokuturiki som nu har chansen att vinna. Så ska vinna matchen mot Takikaze och sätter full fart från början och gör det där strålande. Jajamensan! Hokuturiki. Ingen tvekan där. Inget tecken på press. På nervdaller här inte. Han är stensäker. Går direkt på. Släpper aldrig in Takikaze på kroppen. Eller låter Takikaze få påverka honom med sina stötar nerifrån. Han är ju en decimeter kortare än Hokuturiki. Hokuturiki väldigt bestämd, väldigt stabil. Rätt balans har han. Imponerar Göran. Hokuturiki en enda match från slutseger av Natsubasho. Ska vi få en ny segrare? Senast vi hade en debutantsegrare, det var Nasashoryu. Tog hem sista turneringen 2002 det. Sen dess har det bara varit gamla vinnare som har vunnit, Chutakai, Asashoryu, Kayo och Tochaizuma. Nu kan vi få en ny debutantvinnare. Det vore väl trevligt. Hokuturiki har chansen. Och så är han ju i den fascinerande situationen att han kan avgöra själv. Han är inte beroende av någon annan. Hokuturiki. Han har ju en stallkamrat han också uppe i toppen. Det är Kayo det. Jag har inte nämnt tidigare. Inte Kayo utan Kayo, mannen med H. Lurig bältesmannen. Och Kotomitsuki visar vilja. Skickat Hokuturiki ut på tredje bänkraden. En 8:e seger belönades han med där. Och han kommer att fortsatt vara rankad på Komusubi-nivå. Den lägsta titelnivån. Men om han kan kliva upp till Sekiwake-nivån också. Nej. Ska han väl ändå inte
kunna göra, eller? Vakanasat har ju säkrat sin plats som Sekiwake. Kokoteno har ju bommat. Tamonoshima då, som hade chansen. Har tappat chansen, men han har tvåsiffrigt. Vakanasato ska ju vinna här. Egentligen. Men han är inte med. Det där var en mäktig uppvisning av Tamonoshima det. Vakanasato är väldigt stark i de där lägena normalt. Då tappar han allt. Ja, luften ser ut att ha gått ur Vakanasato lite efter förlusten mot Asashoryu. Tre raka förluster har det blivit. Och Tamonoshima ska han ju besegra. Egentligen. Tamonoshima, 11 segrar. Är bra det. En man för titelnivån. Miyabiyama kommer ju att försvinna därifrån. Kokoteno har dåligt resultat. Kan inte nå 8 segrar och kommer bli degraderad. Kokoteno till höger. Han är alltså rankad snäppet under Ruseki-nivån, mästarnivån. Den här turneringen. Besegrade Yokozunan Asashoryu. Inte imponerat i övrigt. Chiyotaikai, Musuyama. Chiyotaikai. Vi behöver ta och putsa siffrorna lite. Musuyama har ju också naturligtvis ett jättestort behov av att putsa siffrorna. Senast de möttes var Musuyama som vann faktiskt. Chiyotaikai stöter. Musuyama är stabil och orkar stå emot stötarna. Jajamensan, men Chiyotaikai ger inte upp. Så här ska Chiyotaikai agera. Han sätter en väldig press på Musuyama och sen följer han efter. Elegant följsamt längs kanten. Och pressar ut Musuyama. Det där är bra det av Chiyotaikai. Precis som han ska göra. 9 segrar. Kan fortfarande nå tvåsiffrigt. Om man då tvålar till den här mannen i sista matchen. Frågan om det. Asashoryu har ju fortfarande chansen till en 7:e turneringstitel. Förlorar han här, då är det klart. Nu har Hokuturiki, som ni såg skymta förbi där, tagit hem det här. Senaste två turneringarna har Asashoryu spöat Kayo. Men Kayo vet mycket väl hur man besegrar Yokozunan. Och Kayo går in bestämt och sätter press på Yokozunan direkt. Ja visst, kan han ena med vid kanten. Asashoryu då, kan han jobba Asashoryu? Ja det kan han, men Kayo kontrar. Nej! Oj. Asashoryu, det är ohyggligt mycket vilja som präglar hans sumo. Kayo gör en bra match. Han sätter rejäl press på Yokozunan. Rycker i sidlan. Går mot kroppen på Yokozunan. Och försöker vrida och vända. Här har han bra tag på Yokozunan och försöker vända. Men det blir ändå så att Asashoryu kan kontra. Ni ser själva det ansiktsuttrycket. Det säger att han ska försöka slita Chiyotaikai i stycken den sista dagen. Han har inte gett upp jakten på vokalen. Men om Hokuturiki vinner sin sista match den sista dagen. Och det mot Hakuo, den nya mongolen. Då har han vunnit. Och Hokuturiki är naturligtvis jättefavorit mot Hakuo. Han har ett oerhört bra läge att ta hem den här turneringen. Det spelar ingen roll vad Asashoryu gör med Chiyotaikai i sin sista match. Vi ska strax få se upplösningen av denna härliga Natsu Basho i Tokyo. Eurosport.com. Football Fever hits Portugal, and the Eurosport website has everything you need. Every match is live, plus the results and latest news. The whole picture from Euro 2004, including
Video interviews with the star players. Euro 2004 with Eurosport.com. Let's get ready to rumble! Vi ska nu avgöra Natsubasho 2004. Och det är ett avgörande som är helt öppet. Härligt. Asashori har ju, som jag nämnt många gånger, lyft sumon till en annan nivå. Det krävs ohyggligt bra resultat för att ta hem den här bucklan nu för tiden. Det går inte att dribbla omkring på 12 segrar inte. Här måste man upp på absolut toppnivå för att ta hem turneringen. Och ändå så blir han utmanad. Senast var de ju tre man som jagade Asashori mer eller mindre in på mållinjen. Men till slut stod han där, Asashori, som segrare utan förluster. Jagade av flera man på 13 segrar och 2 förluster. Nu så är det Hokotoriki som inte bara jagar Asashori utan som leder turneringen. Och har besegrat Asashori. Han gjorde det den sjätte dagen. Oj. Kukushan ska få avsluta den sista eller inleda den avslutande dagen. Kukushan i rött. Vi har bjudit oss på bra sumo. Ja, och besegrar Hayatomi gör han också. 9 segrar stannar han på. Det betyder att han tar en plats en liten bit högre upp i rankinglistan inför nästa turnering. Kukushan. Trevligt, och han har visat på en härlig sumo den här turneringen. En sumo vi gärna ser fler gånger. Även om hans påhitt naturligtvis är roliga. Det är inte att komma ifrån det inte. Iwakiyama på jakt efter tvåsiffrigt. Visst fixar han det? Jajamensan. Efter chocken att ha varit högt graderad eller rankad och gått på ganska duktiga miner så har han nu kommit tillbaka, Iwakiyama. Stannar alltså 10 segrar. Kaio här i bild. Stallkamrat med Hokotoriki kan också nå tvåsiffrigt. Tamanoshima har redan gjort det. Och Tamanoshima får, eller fick, pris för detta. Man har ju extra priser att dela ut. Tamanoshima till höger. Han fick teknikpriset det. För sin stilfulla sumo som här gav honom en 12:e seger. Ja, 12 segrar har räckt till turneringssegrar. Det är ganska så många tillfällen. Men med Asashori i startfältet så är så icke fallet längre. Tamanoshima får trots 12 segrar nöja sig med en tredje plats. Eller möjligtvis delad andra plats. Huvalin. Kaio stannar på 9. Gott och vackert händer till. Och sätter färskingen Futeno på plats. Det gjorde att Kotonovaka klev upp på 8 segrar. Plus statistik alltså. Rankat ganska högt nästa turnering. Med Gashira 2-3 kanske. Futeno får problem att ens hänga kvar. Han drabbas ju av så många förluster på slutet. Det där var 7:e raka förlusten. Han inledde ju strålande. Så är frågan om inte Futeno till och med blir degraderad nästa turnering till division 1. Han som inledde så starkt. Det var ju lite tråkigt. Det är möjligt att han kan klara sig. Ändå för Tema. Och nu vaknar Toki också. Det är som Kotonobaka. Toki fixar här sin 4:e seger. Det är ett riktigt dåligt resultat. Då kan vi se Kari stannar på 6 segrar. Och han har en förmåga att blöda. Jag vet inte hur många matcher den här turneringen som bloden har runnit i mun på honom. Men man stoppar fram huvudet mer än någon annan.
Det är det som gör att han får sådana snytingar. Plågad ut, men i sann sumo-anda så biter han ihop. Toketsumi visade oss väldigt bra sumo i början. Har haft ett lite tyngre än andra halvan av turneringen. Nishikori har haft det lättare än andra halvan. Vi ser vilken trend som håller i sig. Båda är på väg mot sin åttonde seger. Någon kommer att lyckas. Där har ju Toketsumi ett riktigt bra. Kan han få fram magen bara? Toketsumi i svart. Han har ett riktigt bra tag men vågar inte kliva framåt. Han går åt sidan istället. Varför inte framåt? Du har ju nypt fast armarna på Amnishki ordentligt. Kliver han framåt där, Toketsumi? Ja, nu får han tryck på Amnishkis armar. Det där är oerhört plågsamt för blåbältad Amnishki om Toketsumi får tryck på armarna. Axlarna är på väg ur sitt fäste men Amnishkis muskler räcker. Jajamensan. Och hålla armarna på plats. Att Toketsumi är inte tillräckligt råstark för att göra den där tekniken. Takanonami specialteknik. Kimidashi orkar inte fullfölja. Men istället förlorare. Nishiki. Åtta. Ja, vi väntar naturligtvis med spänning på Hokuturikis match. Han ska möta 19-årige debutanten Hakuho. Som visserligen har varit strålande här. Men han är 19 år, han är debutant i eliten. Och Hokuturiki har varit strålande och spöat alla Oseki och Yokozuna. Kan bara gå på ett sätt. Men å andra sidan sätter ju det Hokuturiki i en våldsamt jobbig situation. Alla förväntar sig seger. Alla kräver en seger och därmed också turneringsseger. Samtidigt vet Hokuturiki att Asashoru är som en hungrig varg efter honom. Skulle han förlora och Asashoru vinner så har vi en sudden death situation. Vi får gå upp en match till och avgöra det hela. Och ni kan ju själv föreställa er Asashoru i den matchen om det blir en sådan. Så kommer han inte vara uppe i samma ring. Här är det Shimotori. Nej, det är inte alls det. Tochizaka är naturligtvis. Shimotori vann förra matchen. Tochizaka är som besegrar Kakisoka. En match till. En uppvärmningsmatch till innan Hokuturiki har chans att avgöra Natsubasho. Asai Kiryu först upp mot Buyusa. Takasago-stallet. Det nya stjärnstallet mot ett före detta stjärnstallet, Musashigawa. Musan sätter ganska bra tryck från början. Asai Kiryu behöver om inte annat för självförtroendet avsluta en seger här. Musan är vanare vid dåliga resultat. Han lyckas hålla sig inne i ringen, Asai Kiryu. Han bör ju vara bättre på bältet än Buizan i alla fall. Men om Buizan är mer rutinerad. Buizan är i lila bältet. Jajamensan, det där gör han snyggt och elegant. Asai Kiryu. Nu Watanabe avslutar Natsubasho för hans del. Omvända siffror. Nästan. Han hade väl 13 segrar och 2 förluster senast. Nu hade han 3 för vinster och 12 förluster. Ovanligen. Då är det dags att avgöra det här. Båda fick extra priser. Hakuo, färske 19-åringen, fick Fighting Spirit-pris precis som Hokuturiki. Men Hokuturiki fick också pris för bästa prestation. Priser som inte Osekimen och Yokozuna ska nerövra. Ja du, Hokuturiki blott. Vinner du den här matchen så vinner du turneringen. Din första någonsin. Du möter en 19-årig debutant. Mongol som kan hjälpa sin landsman. Asashoru till seger. Hakuo har 11 segrar i sin debutturnering. Han har överträffat alla förväntningar. Hokuturiki har överraskat. Vem överraskar mest? Nej! Han bommar! Hokuturiki som har chansen att ta hem turneringen. Går riktigt bom! Han glömmer helt bort fötterna. En nervkollaps. Sådär, jag har inte Hokuturiki ens varit nära att göra den här turneringen.
Han är så följsam, så rörlig, så jagandes. Och sen när han möter debutanten Hakuho, vad gör han då? Jo, då glömmer han fötterna. Och Hakuho kan lätt kliva undan och trycka ner honom. Vilken totalbom av Hoko Toriki. Bättre läge att vinna en turnering kanske han aldrig någonsin får. Och sumpar den på det här viset. Hakuho, debutanten, naturligtvis alldeles utomordentligt strålande med 12 segrar i sin första elitturnering som 19-åring. Är det han som ska ta över efter Asashori och jaga Asashori under de närmsta 10 åren? Ja, en utveckling man inte hade räknat med på något sätt. Att Hoko Toriki skulle vara med i slutstriden hade inte jag räknat med. Att han skulle förlora mot en 19-årig debutant i en avgörande match trodde jag inte heller. Nu är det upp till Chiyo Taikai att hjälpa Hoko Toriki till seger. För om Chiyo Taikai besegrar Sashoru så kommer han att fixa det ändå. Hoko Toriki. Ja, vilken utveckling. Taikai stannar på 10 segrar. Blir effektivt stoppad av Kotmitsuki som går upp på 9 segrar. Nu är det så då att Kotmitsuki blir uppgraderad till Sekiwake nästa turnering. Kukunenu kommer ju att bli degraderad. Kokai tar ett rejält kliv uppåt också i rankinglistan med 10 segrar. Undrar vad taket för Kokai är. Det är det att han har inte samma tekniska sumo som Asashori har visat. Eller vad för den är, Hakuho den debutanten. Utan han går mer på vilja. Just som Miyabiyama i lilla bältet gjorde när han stormade upp till Oseki-nivån ganska snabbt. Han har aldrig nått ända fram till en turneringstitel. Men han har varit rankad på mästarnivån, Miyabiyama. Innan det tog stopp i maskineriet. Men som Futeno gick det ju för fort. Hans frisyr hann inte med att växa när han slog igenom Miyabiyama. Toshanomi sliter rejält. Lyfttrycka Miyabiyama. Miyabiyama som är sina 179 kilo är delat tyst i toppen idag. Det blir Toshinomi som tar sin sjunde seger. Miyabiyama stannar på 3 och dalar iväg ner i rankingen inför nästa turnering. Frågan är bara hur långt ner han halkar iväg. Backen och Sato då. 8 segrar på väg mot den 9:e. Eller blir det Kutendo som tar 7? Alltså Sekiwake möte. Vem är bäst av Sekiwakerna? Ja du, det är inte lätt att säga. Men visst var det väl Kutendo. Ja, det var det. Kukodendo som klev ut innan Wakano Sato gick ner i backen. Wakano Sato, bäst både resultatlistan och i inbördes möte. Det är den andra Sekiwake rankade herren. 9 segrar stannar Wakano Sato på och han börjar väl igen jaga efter uppgradering till Oseki. Krävs ju 32-33 segrar på 3 turneringar. Och genom 9 segrar här så kan han ju med 2-siffrigt om följande nå dit. Kayo och Musuyama då. Kayo, ja, han tar en väntad seger. Men stannar på 10 segrar, 5 förluster. Får man säga inte är godkänt. Han har förlorat mot Hoko Toriki, Kagizoe, Tamanoshima, Wakano Sato, Asashori. Förlåt, Asashori är inte mycket att säga om. Han har besegrat Chiyotakai, Musuyama. Men alltså förlåt mot Tamanoshima, Kagizoe, Hoko Toriki. Jag håller inte, Kayo. Då ska vi se om Asashori kan fortsätta sin svit mot Chiyo Taikai. Och ni ser själva hur populär den här matchen är. Rinkreklamen väller fram. Inbördes statistiken är 10-4 till Asashori. De 5 senaste alltså till Asashori. Kan Chiyo Taikai sätta stopp för den raden och ge Hoko Toriki segern i turneringen? Nej, Chiyo Taikai måste jobba med armarna på Asashori. Han går boom direkt. Kändes inte så där alldeles jättefokuserad, Chiyo Taikai. Och det blir en ganska lätt match för Asashori. Chiyo Taikai måste ju sätta press på Yokozunan på lite distans.
Det gör han inte alls när han bommar huvudet och kroppen på honom. Och det blir en lätt seger till Lasvarsoro, och det betyder att vi har två män som har nått 13 segrar och två förluster i den här turneringen. Lasvarsoro och Hokuturiki. Nu ska de mötas igen i en absolut avgörande match. Hokuturiki hade chansen att ta hem turneringen genom att besegra den 19-årige debutanten Hakuho. Han lyckas inte. Mongolen Haku hjälper landsmannen Asasorio till en avgörande match. Och revanschlusten hos den här mannen kan nog göra att han blir absolut högexplosiv i en sista och helt avgörande match de här två herrarna emellan. De har mötts en gång tidigare, den sjätte tävlingsdagen av Natsubasho. Då vann Hokuturiki på ett imponerande sätt. Frågan är om inte han kommer att bli överkörd av ett godståg nu. Oj, oj, oj! Nu du Hokuturiki! Nu du Hokuturiki, nu kommer det blåsa snålt. En sjunde totalseger till Asasori är den första till Hokuturiki. Det är Asasori som börjar stenhårt från början, halkar lite. Hokuturiki med i matchen, men Asasori som avgör här och gör det så elegant. Och lyfter lite extra ute på kanten för att riktigt visa vem som styr, ställer och bestämmer i dagens sumo. Och det är du, Asasori. Det är det. Du förlorade en gång, men du förlorade inte två gånger samma turnering mot samma man. Ja, lite tur hade du allt, för Hakuho hjälpte dig. Hade inte den 19-årige debutanten där, vi ser Hokuturiki sista dagen, så hade du inte lyckats. Men det blir en sjunde seger till Asasori, och hans segerera bara fortsätter. De måste ju sätta stopp för honom snart. De försöker, men de lyckas inte riktigt göra det. När Takanana nådde 7 segrar så tog det 10 turneringar mellan den första och den sjunde. Precis samma siffra för Asasorius del. De är lika, fast Asasoru ligger väldigt bra till tidsmässigt också. Kan Asasoru nå Takanohana-nivå eller kanske till och med högre upp i historieböckerna? Ja, Hokuturiki, Kukutendo med flera visade att han är mänsklig. Det går att besegra denne man. Men det är ohyggligt, ohyggligt svårt. Extra priserna, Hokuturiki, 2 stycken, Hakuho, 1, Tamanashima, 1. Naturligtvis alldeles utomordentligt värdig. Hakuho, vad ska han göra? 12 segrar, 3 förluster i sin debutturnering. Ska han också lyckas ta 10, kanske 20 slutsegrar? Ja, Christer Löfgren tackar för mig för denna gång från Tokyo och Natsubasho. Hoppas att ni följer Nagoya Basho senare i sommar här på Eurosport. Vi får se om denne hemsking kan ta sin fjärde raka turneringstitel. Ska han bli obesegrad i år turneringsmässigt? Hans vinstrad gick i alla fall åt pipan den här gången. Den stannade på 35 matcher.